med, här kommer varsågod, Mustafa! Tack så mycket publiken, tack så mycket, mycket välkomna ska ni vara här till Mustafas show. Idag tänkte jag att jag skulle berätta lite grann om skilsmässa och förhållande och lite såna här saker. Jag läste i tidningen, det är ungefär 100 000 par som gifter sig varje år. Samtidigt som 60 000 par skiljer sig, Vad händer? Undrar jag alltså. Sen läste jag i tidningen också att i Indien till exempel, man gifter bort sin dotter när hon är 1 år och sin son när han är 4 år. Sen kommer dottern efter 1 år och säger, pappa jag vill skilja mig. Ja, så du säger pappa. Varför? Nej, jag vill inte skilja, jag vill skilja mig för jag förstår inte honom. Ja, så du säger pappa, det är inte konstigt för han har fortfarande nappen kvar i munnen. Just det. Därför jag gick till polisen, jag undrade varför man skiljer sig så mycket i Sverige. Jag gick till min kompis polisen och frågade som vanligt. Här kommer varsågod. Hallå, hejsan Björn. Hejsan, hejsan. Hur mår du? Jo, tack. Har det varit en bra vecka eller? Ja, det har varit en bra vecka. Varför tror du svenskar skiljer sig så mycket? Enligt vad jag har läst skiljer sig inte mycket mer nu än vad man har gjort förut. Men det hör helt klart med religionen. Och den svenska kvinnan har en annan ställning i Sverige också, som gör att hon kan sparka ut sin karl om hon är missnöjd. Ja, så kvinnan bara sparkar ut? Ja, det var väl att generalisera kanske. Var tror du svenska kvinnor vill vara ensamma, eller? Nej. Men alltså, de äktenskap som inte går bra, då kan man skilja på sig på lättare numera. Bara ringa och säga, nu vill jag skilja mig, hej då. Ja, det går bra. Nästan så enkelt är det. Har du märkt när din fru eller du tvättar att man tappar ena paret av strumpan, alltid? Nej, det har jag inte märkt. De bara försvinner. Nej. De gör inte det hos dig. Nej, det gör de faktiskt inte. De gör inte. Tack så mycket Björn, ha det så bra. Ha det bra. Hej då. Tack så mycket publiken, tack så mycket. Kära publik, varför kan inte svenskarna hålla ihop? Vad tar kärleken vägen? Vad ska man göra åt det? Jag har en kvinna här ikväll som ska svara på alla de frågorna. Kära publik, här kommer varsågod Grin för Kjell. Hejsan, hejsan Grin. Mycket välkommen, varsågod. Varsågod, tackar, tackar. Varsågod, Estev. Mycket bra, Fredrik. Mycket välkommen, Grin. Tackar, tackar. Jag har en present till dig. Ja, så du. Varsågod. Tack så mycket. Varsågod. Tack så mycket. Ska jag titta på den nu ja, eller sen? Ja, tycker jag. Det går bra nu tänk alltså. Tänk du kunde ha den. Vad som helst. Man ska alltid med sig en gå-bort-present. Ja, just det. När man hälsar på oss folk. Så jag tänkte, den där har jag sovit i också. Så att den... Det har du gjort alltså. Har du tvättat den eller? Nej. Ja, så du. Tack så mycket, tack så mycket. Varsågod. Den är lite kanske för liten. Det kanske passar, Fredrik. Ja. Kanske. Eller vill du ha den, Fredrik, eller? Ja, absolut. One size fits all. Grin, ja. Jag tänkte fråga dig. Tror du man skiljer sig för att allting har blivit så dyrt, eller? Det där är en jättesvår fråga, förstås. Nej, jag tror inte att det är för att allting har blivit så dyrt. Inte? Nej, det tror jag inte. Kanske det... Kvinnan tröttnar på att tvätta mannens kläder hela tiden och sortera... Jag tror inte att det är så att det är kvinnan som tvättar mannens kläder hela tiden längre. Yes. Jag tror det var så mer förr. Yes. Jag tror att män tvättar mer och mer. Mer än du tror kanske. Ja just det, det är mycket möjligt. Men vi säger kanske kvinnan också tvättar ibland. Det kan hända. Ja just det. Ja. Inte jag förstås, men andra kanske. Du tvättar inte? Nej.
Jaså du? Vem tvättar dina kläder då? Det är det. Ja, just det. Du vill inte svara på den frågan. Kära publik, Grin vill inte svara på den frågan. Nej, jag tänkte när man sorterar hela tiden. Tänk om man har exempelvis tvättat. Två röda hit och två svarta dit och en grön här. Och till slut det blir alltid en strumpa över. Men du måste ju börja med att sortera upp först så att du tvättar grönt med grönt och vitt med vitt. Du kan inte hålla på att blanda på det där viset. Nej, det går inte. Kaos. Det fattar ju alla. Kära publik, mycket bra tips från Grin. Det kommer en gång. Man ska inte blanda tvätten. Nej. Mycket bra, mycket bra. Tycker du att det är för lätt för att skilja sig i Sverige? Nej. Jaså då? Du tycker inte det? Nej, men det är väl bra att man kan skilja sig. För vad hemskt att leva i ett dåligt äktenskap. Man ska inte leva i dåligt. Det kom tips nummer två från Grin, kära publik. Ja. Man ska inte skilja sig. Man ska inte leva i ett dåligt äktenskap. Mycket bra tips också. Hur ofta tror du folk bråkar för att det har med städning och tvätt och sånt här att göra, Grin? Jag tror att folk kanske bråkar lite för mycket på grund av sådana larviga, meningslösa saker. Ja, just det. Vad tror du de tar vägen? Alltså strumporna alltså. Hör du, de försvinner nog in bakom den här trumman dit alla byglarna från BH:n också åker. Fast byglarna från BH:n förstör hela tvättmaskinen medan strumporna ligger där inne och har någon form av strumpfest. Tror jag. Jaså du. Jag tror de har jätteskoj. Jaså du. Jag kan berätta för dig, Grin, det är många bråk som börjar med att man har inte hittat sina strumpor. Kära publik, det försvinner 90 miljoner strumpor här i Sverige varje år. Här kommer varsågod. Säljer du begagnade strumpor? Nej, inte begagnade strumpor. Tappar du många strumpor varje gång du tvättar? Ja. Gör du det? Otroligt många, speciellt som jag har 4 tonåringar. Hur många tappar du varje år? Ja, det är väl ett 10-tal minst i alla fall. Vad tror du de tar vägen? Jag vet inte. Undrar du inte? Ja, ibland jag undrar faktiskt. Eller hur? Ja, visst. Han är också som mig. Han undrar vad strumpor tar vägen. Vet ni hur många strumpor svenskar tappar varje år? Nej. 90 miljoner. 90 miljoner? 90 miljoner strumpor. Vad tar de vägen då? Jag vet inte. Det blir mycket pengar. Om man säger en krona styck, det blir 90 miljoner kronor. Varför skrattar du? För jag tycker så fånig fråga. Tycker du det? Ja. Det är viktigt fråga för många. Jag har frågat många människor här. Jag kan säga så här. Så när jag renbäddar så brukar jag hitta ett par. I påslakandet. Jag tänkte du säljer begagnade grejer. Jag tänkte du kanske vet vem som säljer begagnade strumpor. Nej, jag vet inte. Maggan, tack så mycket. Hon var en pikant kvinna. Mina damer och herrar, det är här det händer. Hur många strumpor försvinner för dig varje år? 5-6 strumpor ungefär brukar försvinna. 5-6 strumpor. Undrar du inte var de tar vägen? Jag undrar var de tar men, vägen. Vet du vad jag tror? Nej. Känner du Staffan Westerberg? Tror du är Stefan som... Staffan. Som tar strumporna? Ja. Staffan Westerberg, vi behöver inte gå längre. Vi har hittat vem som snor 90 miljoner kronor och 90 miljoner strumpor per år. Tack så mycket publiken, tack så mycket, tack så mycket, tack så mycket. Grin. Han kan bli rik på det där, Staffan Westerberg. Ja visst, tror du det är han som ligger bakom alla skilsmässor? Nej, det tror jag verkligen inte. Däremot så unnar Staffan Westerberg de 90 miljonerna i sånt fall. Han är ett geni, det kan han göra någonting bra. Du tror han tjänar mycket pengar på strumpor? Ja, men ifall det är en krona på strumpa som du sa, det är 90 miljoner, det är mycket pengar. Ja, det är bara att hoppas att han förvaltar det väl. Förvaltar det väl, mycket bra. Tror du man kan bli mycket arg när... Den personen slarvar bort strumporna hela tiden i ett förhållande. Nej, det är inte någon i ett förhållande som står och snor strumporna. Nej, inte snor, bara tappa bort dem. Var på vägen till tvättstugan? Jag vet inte, det är det vi undersöker med men dig här. Men det är inne i tvättmaskinen också. Det händer. Jaså du. Jag har varit och undersökt vidare frågorna om strumporna. Jag har gått till Staffan Westerberg. Oj. Här kommer varsågod. Marcus, ska vi gå och leta efter strumporna själva, eller? Hejsan, hejsan, hejsan! Hej! Är det Staffan, eller? Ja, just det. Jag heter Mustafa. Du kanske undrar, Staffan, varför jag är här? Jag var och frågade en kvinna, jag var i tvättstugan och tittade var strumporna tar vägen. Jag frågade en kvinna,
Tappar du också många strumpor? Hon sa, ja visst. Jag sa, vet du var de tar vägen? Ja, hon sa, jag vet. Nej. Var tar de vägen, sa jag? Gå till Staffan Westerberg, sa hon. Det är sant, hon sa till mig, han har dem. Ja, visst. Jo, men det är så att jag har gjort barnprogram en gång i tiden. Men det är klart att jag har ström. Jag har ju de där strumpor. Det är du som har strumpor. Ja, det är jag som har. Hon hade rätt, ja, kanske. Ja. Hon hade rätt. Ja, det är mycket bra. Vi har kanske fått svar på frågan. Vad gör du med dem, Staffan? Ja, jag sätter dem på händerna och så spelar jag teater en gång i tiden i tv med dem. För barn. Yes, yes. En som heter Lillström på en syster Öster och lite sådär. Hur mycket tjänar du? Det säger jag inte. Det gör du inte, va? Nej. Det är inte många svenskar som säger det faktiskt. Nej. Så kan vi sjunga tillsammans kanske. Ja. Jag försöker lära mig ett snapsvis, så det är mycket. Jag tycker det är bra musik. Ja, just det. Helan går, sjöng hoppar alla lalla lej. Inga i skålar, gjorde sig besvär. Tack så mycket. Tack. Kära publik, Staffan Westerberg. Mycket snäll människa. Han har sagt att jag också är mycket snäll människa. Ja, det gör det. Och han har sagt att jag är en stor showman också. Tack så mycket. Tack så mycket, Staffan. Hej. Ha det så bra. Hej då. Hej då. Hej då. Staffan. Tack så mycket, kära publik. Tack så mycket. Grin? Ja. Mustafan? Ja, just det. Ja. Mustafa. Gry. Ja, så heter du inte Grin? Nej. Är det han nu? Jaså du, vänta lite. Han har skrivit Grin här. Ursäkta mig, Grin. Är det fult att säga Grin eller? Nej då. Det går bra alltså. Om det är du som säger det så går det bra. Det går bra alltså. Ja, då fortsätter vi med Grin. Jag tycker det låter bra. Okej. Okay. Tack så mycket. Tack så mycket. Grin... Vad tror du om tvättmaskiner? Oj. Det är en mycket viktig fråga alltså. Varför det? Nej, kanske det är där det händer, vet du. Ja, men de är väl tjuvaktiga förstås, kanske. Vad heter det? Tjuvaktiga. Om det är de som tar strumporna alltså, så är det det. Tjuvaktiga? Ja. Vad betyder det? Att det är de, om det är så... De är tjuvar alltså? Ja. Ja, så du! Du får prata med den där polisen. Ja, just det. Ja. Säga till dem om det. Tycker du att vi ska gå och undersöka tvättmaskinen också? Ja, så fall det här känns viktigt för dig så tycker jag absolut. Det är mycket ytterlig. Ja, då tycker jag absolut. Du kan inte sova på nätterna. Ja, nej. Det är många som undrar och det är många skilsmässor. Tack vare de strumporna som försvinner. Men jag har varit och undersökt det också. Det ante mig nästan. Ja, visst. Ja. Varsågod. Här kommer varsågod. Kära publik, nu har jag kommit där de säljer såna maskiner. Nu jag ska fråga han som säljer dem. Han kanske har ett svar eller kanske inte. 90 miljoner kronor. Nu ska vi ta reda på det. Jag tänkte du som säljer såna maskiner, du kanske vet var de åker någonstans. Du tror inte den går någonstans från maskinen? Om du tittar i maskinen så är det väldigt... Vänta lite, Benny. Vad har vi? Tack så mycket. Som du ser, i maskinen så är det massa små hål. Det finns ingen möjlighet för en strumpa att åka i. Kamera, kan du visa publiken varsågod titta? Ett små hål. Men det finns maskiner jag har sett, det finns ett större hål. Ja. Benny, vad är det för någonting i den där nere? Det är ju silen igen då. Visa publiken. Och där får du fortfarande inte plats någon strumpa. Ta av dig, kan du ta av dig en strumpa och lägga den där? Nej, jag vill inte det. Jag tror den får plats. Jag testar, vi provar. Kamera. Den får plats. Den får plats. Benny, den får plats där. Benny, nu har du satt din sista potatis. Kan vi gå och titta vidare på nästa maskin? Ursäkta mig, kan du ta upp kameran? Jag får ont i ryggen. Det som kan hända är när du lyfter ut den blöta tvätten från tvättmaskinen till torktumlaren. Marcus, du måste tänka på att du har alltid kameran där nere. Du måste höja kameran. Om du inte gör som jag säger, jag byter till honom istället. Du måste lyssna på mig. Tack så mycket, Benny. Tack så mycket. Jag går vidare. Tack så mycket. Grin, de var inte där heller. Nej. Och det är en mycket viktig fråga eftersom så många skiljer sig för att de börjar bråka. Men tror du verkligen att det är så många som skiljer sig vad för att du? Det saknas en strumpa? Vad tror du? Om det är så eller inte? Jag tror inte att det är så. Jag tror inte att så många skiljer sig för att det saknas en strumpa. Du tror inte det? Jag tror snarare att folk kanske i sådana fall skiljer sig för att det bara är en som får gå ner och tappa bort de där strumporna. Ja, just det. Inte för att det faktiskt försvinner någon strumpa.
Men har du några bra tips för dem som börjar bråka om strumpor? Jag tycker de ska köpa såna där plastgrejer. Plastgrejer? Ja, det tror jag. Det mycket jag. Bra tips kom från Green for Shell igen. Plastpåsar. Nej, såna här hårdplastgrejer som man trycker fast strumporna i. Så hänger de ihop så i par in i tvättmaskinen. Ja, just det. Använder du såna eller? Nej. Jaså du? Men man kan ju om man tycker att det är ett problem. Det kanske inte försvinner strumpor för dig? Jo. Det gör jag det. Har inga såna här plastgrejer. Men du har inte skilt dig... Nej, jag har inte gift mig heller, Anders. Du har inte gift dig? Jaså du? Jaså du? Tack så mycket för att du har kommit hit. Tack för att du jag blev mycket hit. Glad att du kom. Tack så mycket för presenten till Fredrik och till mig. Ja, ni kan dela mycket. På den. Tack så mycket. Tackar, tackar. Tack så mycket. Grym på själv. Här kommer varsågod. Vilken kändis tycker du att du är lik? Hillary Clinton. Hillary Clinton, det har du rätt i, Hillary Clinton. Kära publik, hon trodde hon var lik Hillary Clinton. Nu ska vi se vem som är lik Mustafa den här veckan. Här kommer varsågod. Och den här veckan på tredje plats Alexandra Rappaport. Och på andra plats har vi Billy Butt. Och på första plats har vi Adam Alsing. Tack så mycket kära publik. Kära publik, nu har vi sett vem som är lik Mustafa den här veckan. Nu jag tänkte jag skulle byta ämne. Vi går vidare till, jag har funderat på en sak. Kära publik, vi har världens bästa vatten i våra kranar. Men ändå man går och köper vatten för 15 kronor och 20 kronor. Inte jag. Ja, just det. 15 kronor och 20 kronor och såna här saker. Jag tänkte på, varför köper man saker som är dyrare? Varför köper man saker som inte ens gott? Varför köper man saker som är gratis? Det är en kille här ikväll som kan svara på alla de här frågorna. Här kommer varsågod, Bo Rönnberg. Hejsan, du är mycket välkommen. Tack. Mycket välkommen. Tack. Jag trodde att du skulle komma på den sidan. Du kom på andra sidan. Men det går bra. Vi kan göra om det. Ja, så vill du det? Nej. Nej, det går bra. Det går bra. Ska vi... Tycker du Fredrik spelar bra musik, eller? Ja, bra låt. Han är mycket duktig. Ja. Fredrik, varsågod och visa. Varsågod. 1, 2, 3. Varsågod. Mycket bra, Fredrik. Mycket bra. Tack. Jag hann dricka lite vatten också. Ja, jag är jätteglad. Det är mycket bra. Grattis. Bo, mycket välkommen hit. Tack. Tack. Mycket välkommen. Jag är mycket glad att du är här. Ja, jag med. Hörde du vad jag sa förut om Nej, vatten? Det... Ja, jag hörde att prata om vatten, att man betalar mycket för det. Men... Ja, just det. Men folk köper vatten som är gratis, till exempel i flaska. Tror du man kan köpa, tror du man kan sälja precis vad som helst? Nej, det tror jag inte. Utan det, jag tror att det är tvärtom. Man kan få folk att pröva rätt mycket genom att göra reklam. Men det bästa sättet tror jag är att döda en produkt som är dålig. Det är att göra bra reklam för det, så att folk provar den och då upptäcker de att den är dålig. Alltså, man dödar alltså produkten bara? Ja, om man gör bra reklam för en dålig produkt så försvinner den ganska snabbt. Ja, så ikväll mina gäster har många bra tips. Man ska döda en produkt. Det räcker så. Bo, jag tänkte fråga dig, skulle du kunna göra reklam till exempel för sån flaskvatten eller? Ja, det skulle jag kunna göra. Det skulle du kunna göra? Eftersom andra gör det och eftersom man får betalt för det. Jaså du. Jag tänkte på, känner du skillnad på flaskvatten och vanlig vatten? Det tror jag inte. Du tror inte? Vi ska prova ändå. Jag ska gå och hämta. Jag har en test som du ska få göra. Varsågod. Kära publik, nu det ska bli mycket spännande. Fredrik, kan jag spela lite grann? Mycket spännande, kära publik. Mycket bra. Filmar du, eller? Det är bra. Varsågod. Varsågod, Bo. Tack,
Tack så mycket, Fredrik. Tack så mycket. Bo, varsågod och prova. Det är tre olika vatten. Du kan prova vilken är kranvatten jag vill veta. Varsågod. Jag sa att det skulle bli vinprovning, men det här är ju... Ja, just det. Det är löjligt. Nej, nej, vatten är mycket bättre. Okej. Okay. Jag tänkte, hur kan du veta vilken reklam som är bra, Bo? Ja, det vet man inte. Det vet man alltså inte. Förrän det... Det finns många vackra bilder i såna här reklamfilmer. Tycker du att reklam är konst, eller? Nej, det tycker jag inte. Långt ifrån konst. Jaså du? Det är försäljning. Det är försäljning alltså. Man gör reklam för att sälja saker. Ja. Ja, just det, kära publik. Man gör reklam för att sälja saker. Är det här? Hur går det? Är det tre kranvatten? Jag ska tro att det är kranvatten. Det är kranvatten. Ungefär. Ungefär så. Men ungefär. Det är ungefär mycket fel också. Ja, det är det. Mycket fel också. Bo hade mycket fel. Okay. Det var nummer ett som var kranvatten. Men det är ett, va? Nej, nej, det är trean. Okej. Okay. Ja, just det. Ja, just det. Bo, jag tänkte på en sak till. Och vad kostar de då? Nej, nej, kranvatten. Den var... Ja, men vad kostar de andra två? Den kostar säkert 15 kronor, den kostar säkert 20 kronor. De tar mycket betalt för allt. Det är bortkastat på mig. Jag tycker också det. Jag har varit bo på en reklambyrå för att se hur ni arbetar och hur ni jobbar, om ni har mycket roligt tillsammans eller inte. Okay. Här kommer varsågod. Nu jag också ska lära mig bra reklam, sälja massa grejer. Vi väntar på Ennis, tror jag han heter. Markus, kom. Markus, varför kommer han inte? Markus, de har sallad på sin frukost. Filma, filma sallad. Hej, hej. Hejsan, hejsan. Tja. Mustafa. Ennis. Mår du bra? Ja, bra, tack. Ennis, mycket fin frukost. Vem äter allt det här? Ja, det är vi som jobbar här. Ennis, mycket fin kontor. Hejsan, hejsan. Hejsan, hejsan, hejsan. Du har många kompisar här också, Ennis. Jag tänkte fråga dig, kan man sälja vad som helst, eller? I princip. Det går inte att öppna de fönstren, va? Nej, tyvärr. Det är mycket varmt här. Ennis, tjänar man mycket pengar att jobba med reklam, eller? Hyfsat. Lite över medel. Lite över medel? Ja. Ennis vill inte säga hur mycket. Ja. Hur mycket tjänar du? Under 50. Under 50? Ennis, är det dina kompisar, eller? Ja, det stämmer. Det är mina kollegor där. Vi var nere på en reklamfilmsfestival. Kan man vinna pris, eller? Ja, man gör en riktigt bra film kan man vinna priser. Om man gör en riktigt bra film, man kan riktigt göra... Jag har också gjort en film. Jag ska visa dig nu. Erika! Det tar alltid tid när jag ropar på henne. Erika, du måste komma fort när jag säger Erika. Ska vi gå och titta på den, eller? Ja, kan vi Marcus. Gå in i... tack så mycket publiken. De hade varit på en festival och vunnit priser. Har du också vunnit priser, eller? Ja. Jaså, du. Jag visste att du är mycket duktig, man. Okej, okay, därför är jag här. Ja, just det. Ja, just det. Det är bara duktiga människor som kommer till Mustafa. Okej. Okay. Ja, just det. Vilka priser har du vunnit? Det finns många stora reklamtävlingar ute i världen, ungefär som Oscars-tävlingen. Jaså. Den största reklamtävlingen finns i Cannes. Reklamfilmfestivalen i Cannes. Och där har jag vunnit priser. Jaså du? Och i Sverige också. Mycket bra. Känner du han Ennis som var i reklambyrån? Nej, känner inte honom. Nej, jag har gjort en reklamfilm som jag skulle visa för honom. Du kan titta, här kommer varsågod. Jag måste bara berätta för dig, Ennis, varför jag har gjort den. Du förstår, jag har gjort en egen almanacka. Okej. Okay. Där jag har en dag som heter Mustafa-dagen. Jag vill att alla ska fira den. Därför jag har gjort den här reklamfilmen. Varsågod, varsågod. Markus. Jag kör. Frukost, mina barn. Det är väldigt smörig. Nej, nej, nej. Smöret, det är som frukost. Glöm inte Mustafa-dagen. Fira den du också. Okej. Mustafa, det är bra med initiativ och sådär, men just filmen som jag sett är faktiskt så där. Jaså då? Tycker du inte filmen är bra alltså? Ja, men så där måste man tänka på. Sen... Det är Markus som har gjort. Jag menar, det är inte så många som ser så där snygg ut på morgonen. Yes, och det där jag menar med att det ser lite för glättigt ut och sådär. Det är Markus idé. Att däremot det du ska ha klädd för är att det är väldigt kontrast mellan den här kärnsvenska familjen. Det är inte Mustafa-dagen. Och Mustafa-dagen, för att det är inte riktigt samma sak. Nej, det är min idé. Ja, det är bra. Det är grymt bra.
Men det andra, alltså 90% är sådär. Jaså? Men jag menar, du ska, man ska ändå liksom, man ska inte tappa hoppet. Du vet, första gången man gör saker så där så brukar det inte bli så bra. Sen kanske du lär dig, Markus. Tack så mycket, Enis, för att jag fick komma hit. Kanske vi kan jobba tillsammans sen. Ja, det tycker jag. Enis, tack så mycket. Ha det sura. Vi ses kanske igen. Markus, kom. Tack så mycket, publiken. Tack så mycket. Måste Enis är en mycket snäll kille, kanske. Men tror du han kan någonting om reklamfilm, eller? Det vet jag inte, men... Och det såg jag inte så... Jag förstod inte riktigt vad den handlade om, men den var ju väl inte det bästa man har sett. Vilket innebär att det fortfarande kan vara bra för att den avviker. Alltså det finns så mycket reklam nu så att det som avviker och står ut är det man kommer ihåg. Ja, just det. Eftersom den här var så extremt dålig jämfört med den bra reklamen man ser. Det är Markus, du vet, jag har en fotograf som heter Markus. Okej. Okay. Han är inte här nu. Nej, du förstår, förstår varför. Jag. Ja, det är ja, just det. Men Bo, vad har du för tips till mig? Vad ska jag göra för att göra en bra reklamfilm? Nej, men jag tycker du är inne på rätt spår. Du är avvikande. Det är rätt spår, ja, i alla fall. Till att börja med. Och det är så att ingen skulle komma på den där idén. Nej, just det. Och det betalar man mycket för, det som är unikt. Så att där har du börjat bra. Bo, det mycket. Det, tack så mycket för att du kom hit. Tack så mycket. Det var mycket trevligt. Kära publik, en varm applåd till Bo Rönnberg. Tack så mycket, du. Tack så mycket. Här kommer, varsågod. Varsågod. Du kan spela lite grann, varsågod. Det går bra. Kära publik, ikväll jag har haft min första gäst här, Grin Forssell. Hon har berättat för oss, hon har haft många bra tips. En av de tipsen är att man ska använda plastpåsar när man ska tvätta, till exempel. Sen vi har haft Bo Rönnberg. Han har berättat för oss om reklam. Han har sagt att jag har haft många rätt spår på min reklamfilm. Det är mycket bra, men han måste prata med Markus. Min reklamfilm kanske jag ska gå upp till Bosse och visa honom. Det var allt för ikväll. Tack så mycket. Godnatt Sverige. Vi är fantastiska. Som är blå. Var är du min sommar med små lätta mål? Min kärlek har du sommar, din himmel som är blå. Små gröna blad ser jag på din hud i blomsterskrot.